matchen mellan Djurgården och Södertälje, och det är ett bra drag här inne i Avicii Arena, vill jag lova. Imorgon 14.30 hockeylördag, Norrlands derby Skellefteå-Luleå, som sedan avlöses av ett Skånederby Rögle mot Malmö. Det blir bra drag. Nu får vi skrika högt för att höra varandra här, Fredrik. Det är ett enormt tryck här inne i klassiska Globen. Mysigt är det ju, eller hur? Nu mår man bra. Mäktigt är det verkligen. Det här är en upplevelse för alla som tittar, för oss som står här och snart för spelarna som ska kliva ut i den här drabbningen. Vi tar och känner på stämningen lite. Det går verkligen inte att på något sätt klaga på den inramningen som når oss ifrån Globens läktare. Klassiska Globen, byggd 1989 då och i väldigt många år från dess som världens största sveriska byggnad. Men så kom jänkarna nu i höstas och byggde upp något spektakel i Las Vegas. Men jag tycker vi glömmer det och bara konstaterar att det är en gigantisk stor golfboll. Det krävs en del från Djurgårds sida om vi får se det här exceptionella försvarsspelet från Södertälje. Då ska man göra en gubbe, alltså dribbla på något sätt eller använda backar till skott eller vinna andra puckar. Alltså hitta någon typ av spel som får hår eller ruckar på det här försvarsspelet som Södertälje har. Och framförallt måste de ha tålamod. De kan inte börja chansa i spelet heller och kommer de att få kontringar emot sig, Djurgården. Fortsätter att vinna den där offensiva tekningen i Djurgården. Nu var det Rensfeldt. Kevin Karlsson här med den passningen för Axel Andersson. Ja. Skott i mål! Axel Andersson, ursprungligen från Järna, strax utanför Södertälje. Fostrad i Södertälje innan han flyttar vidare till Djurgården. Han gör sitt andra mål för säsongen och öppnar målskyttet i Globen. Varför inte då ta en teckning, möjligheten att vinna teckningen och därifrån då agera upp, använda back som fyller på och kommer in i rätt läge. Spelar framför mål dessutom, i skymningen finns där. Fantastiskt häftigt att se när man ändå gör det här. Har vi inte nummer 14 från Dell där framför mål också? Jag tror vi har en rackan ute på isen om jag inte missvinner. Axel Andersson, som sagt, andra målet för säsongen. Djurgården, hemmalaget, har tagit ledningen. Fredrik, vad har du sett? Ja, men Djurgården gör det bra, pigga rappa. Tycker dock att Södertälje spelar det samlade försvarsspelet som vi förväntar oss. Ni såg där att Västerås-matchen drar igång 20.00. Här ser vi dessutom ett budskap ifrån Djurgårdssupportrarna. Även Södertälje-supportrarna. Ja, det verkar som att de har en samsyn, ja, i... Vi hörde ju lite rykten om att man skulle agera samlat. Skulle man önska bland att man agerade samlat och se till att inte vi får sånt här som begränsar matcherna också, såklart. Men här är man enade. Ja, ett budskap alltså ifrån supportrarna på både Södertälje-läktaren och Djurgårdsläktaren. Men matchen, ja, Södertälje har mer tycker jag bekänna offensivt. Det är det samlade, det man får Djurgården är ju på teckningen, kommer målet efter. När man får flytta ner spelet lite längre sekvenser så visar man spets. Men det finns en nerv, jag tycker en bra energi ändå i matchen. Som de var inne på i studion, alltså ett budskap från båda klackarna. Någon form av samsyn, och det här hör ju från senast de här två lagen möttes i november. Norman och sätta press. Så det är via Axel Andersson. Kevin Karlsson. Fram mot Norman. På Norrbe på sig, och där bakom ryggen kommer Victor Nilsson. Helt ren! Och han hittar nät! Vic-
Viktor Nilsson, målbäst, poängbäst i Djurgården den här säsongen, gör sitt 10:e mål, sin 23:e poäng. När han blir helt ren och kan liksom bara trycka in den där pucken bakom Tomasson. Ja, helt ren. Och hur blir han helt ren då? Jo, ner ifrån egen zonen och plockar lös den här pucken. Se, men nummer 62 och så drar han iväg. Men spelet bakom mål och härifrån då flyttar pucken på de här 3 sekunderna egentligen från att oj, nu fortsätter Södertälje med sin press. Ett långt pass upp till röd och så kommer den fina skarven av Norman och därifrån då stopp i lägesförflyttningen och så är det svårt den här touchen. Det är Klasen till Norman, va? Jajamän, den lilla fina touchen i mitten som ställer då. Och den här förflyttningen för Scholl är jättesvår. Han får ju inte fast sig när han glider med pucken in baklänges in i målet. Det är svårt att få stopp. Ja. Sätter de och snackar ihop sig lite grann, Klasen och Norman som låg bakom det där målet. Men Nilsson, sista gubbe alltså att trycka den i nät. Kom som skjuter nu en halvhygglig kanon där, Viktor Nilsson på höger kant fram mot Vio. Det ska inte bli någon icing, för det där ska väl ändå vara först på Vio. Matteus letar in mot mål. Där kom han farandes igen ifrån den bortre stolpen och så blir det en vändning åt andra hållet till Gradin med den där möjligheten. Och vi har också matchens första utvisning. En hakning gör han sig skyldig till, Daniel Norbe, och Djurgården ska till att spela matchens första powerplay. Ja, men här ser vi igen då. Ett spel in mot mål, bunden puck och sen det snabba omställningsspelet. Gradin som drar igång. Jag gillar forward som också går mellan backarna eller åker ut på ytan. Men sargen eller kanske mitt på bladet som i det här fallet skapar man problem för Södertälje. Och det går fort när spelet vänder från egen zon för Djurgården. Siffrorna för Magnus Bogren och hans Södertälje i boxplay ser inte helt lysande ut. Sett över hela säsongen med 70%, men det är att man syndar väldigt mycket i början framförallt. Tittar vi på de 5 senaste matcherna exempelvis så har Södertälje bara släppt in en puck i den här spelformen. Djurgården och sin sida har gjort 12 mål totalt i powerplay. Liss är för Norman. För Linus Klasen som är Djurgårdens poängbästa i den här spelformen med 1 mål och 8 poäng. Vi ser hur de trycker ner Klasen nu. Flyter den, sätter den vidare och skott i mål! Annars är det gärna Ytterhäll som gör målen i powerplay för Djurgården. Har gjort 4 stycken. Nu sätter han passningen ut mot Olle Liss istället och det är 3-1. Ja, försöker sätta press på Linus Klasen som får upp den på Ytterhäll och sen går den fort över till en hårdskjutande Liss som ofta träffar mål dessutom. Det är väl hans specialitet där utifrån. Här ser vi den. Kommer upp. Alba som vill sätta pressen. Vill rulla och han har kollen hela tiden vad som händer med Ytterhäll och just med Olle Liss. När det börjar gå fort i det här spelet, där kommer bäckenen och så kommer den över. Hoppande spelare precis framför. Jag tror att de ska kolla den där också om det finns en rumpa inne i målgården. En rumpa i målgården? Jag ser på den. Det skulle vara Brodins rumpa i målgården i sådana fall. Det är den man vill gärna titta uppifrån, en annan vinkel på det där. Många tittar ju på skridskorna. Var är skridskorna? I det blåa. Men det är fortfarande så ska man alltid komma ihåg att det är en vägg framför. En imaginär vägg. Ja, precis. Och är du innanför den och stör målvakten, då är du i målgården också. Så det handlar inte bara om det blåa och skridskorna, vad det är. Så råkar du trycka in rumpan där, ja, då är du, och framförallt då stör målvakten. Då är det. Nu står han utanför, vi tittar bara på innanför. Ser du rumpan där? Den finns med. Jag ser rumpan, ja. Ja, ja, det återstår att se vad de bedömer det till. Men helt klart är det ju, det finns en liten kontakt med Scholl och med Brodin framför. Kolla på den. Finns det en kontakt? Där, eller Scholl som är utanför med klubban. Men när kommer då kontakten? Exakt, det kommer de att bedöma, titta på, gå igenom. Då får de snurra den lite grann för att se, är kontakten? När kommer den och finns det en kontakt som stör Scholl i förflyttningen? Eller kan han göra en helt vanlig förflyttning utan störning? Olle Liss som tog skottet och var inne på det. Det är hans specialitet, hårdskjutande. Men det där var inte särskilt hårt. Det var inte den bästa träffen, men ibland går de in också. Men framförallt så gick det fort. Spelet med den bäcken från Klasen med halvfint skott från Ytterhäll om man tittar på hans sätt att hantera. Många trodde nog att det skulle komma skottet därifrån, men då lägger han över den och sen smäller det igen. Det blir alltså att det blir ett stopp för Scholl och så ska han göra nästa förflyttning igen. Och då kommer han också sent med Brodin som är framför honom och stör.
Jag tror inte det här är videodomaren som... Om det är det så har han bara ett budskap och det att det skulle vara mål. Men jag tror inte det är till honom som Niklasson och Wessner har ringt. Men till någon har de ringt och fått lite ledsagning i detta. Och nu ska vi också få ett besked vad som gäller. Efter videobedömning, beslutet på isen kvarstår. Godkänt mål. Beslutet kvarstår 3-1 på tavlan. Powerplay-mål. Norrby är tillbaka på isen för Södertälje därmed. Och Olle Liss, målskytt. Nej, men det är ju lätt att vara reprisdomare, det är så är det. Det är därför vi är det. Exakt. Det är den lätta vägen. Ett mål på ett försök. Det har varit ganska bra utdelning för Djurgården i den här spelformen den här kvällen. Olle Liss har gjort mål. Ja, kan vi se om han hittar samma? Han är på isen nu igen. Samma förflyttning, kan du göra det? Linus Glasen där. Uppe på blå står Ytterell. Och i den bortre tekningscirkeln, eller hittersta då i bilden sett, står Olle Liss. Solvan. Klasen. Lite platsbyte. Klasen med skottet. Gott om trafiken framför mål. Ingen riktigt touch på den ifrån Brodin. Klasen igen. Norman. Hitta för Olle Liss och får en riktig kanonträff fram till 4-2 Djurgården. Återigen i powerplay för Djurgården. Ja. Så hittar Olle Liss nät. I den första perioden så klagade jag lite på att det var det värsta skottet han har fått iväg precis. Det här var mer av en kanon. Ja, det var det. De bullar ju upp allting här från Norman till Klasen. Klasen väntar bara på Brodin i mitten eller Ytterell. Och sen kommer backhanden in och nu är det Liss som bara nyper på den där. Det är ju en otroligt bra träff han får på. Rätt höjd dessutom. Och hittar det där hålet, det är ju otagbart. Vi ser också hur den där passningen som är en backhand flip som landar perfekt. På bladet för ja, Klasen, han åker sin egen väg där, till Olle Liss som kan skjuta lite snett bakom sig, lite snett framför sig. Utnyttjar ju klubban på ett magnifikt sätt för att kunna få den där pucken mot mål. Ja, och så här när vi snart ska göra bokslut så är det många som har valt att kasta in sina kvitton på isen. För att fira det. Sebastian. Diskussion där nere. Eller åtminstone att du gör den möjligheten. Vad du gör då? Fredrik tycker att han... Energifattigt efter det. ...se till att lägga handsken på. En liten diskussion där nere. Anders i lämnat... ...spelare, yngre spelare i Djurgårdsledan som gömmer sig om med Mägod. ...poängen från Mägod. Där var det lite öppen in förbi Scholl. Ja, jag håller... Jag gör en... Det var 4 poäng från Mägård på 21 matcher. Och han togs in för att bidra med just poäng och då duger inte det så bra. Nej, det gör det inte. Och jag tycker ändå att man ska göra det. Man ska inte bara sitta på det där och vänta utan göra en bra out för spelare och klubben. Glad, här var det lite öppet för Ytterell och trycka pucken i mål. Det är faktiskt precis så det känns. Att han trycker den pucken in förbi Scholl. Ja, jag håller med. Jag håller med. Det är ett tungt skott. Den vrider under armen på Scholl. Spelet bara back och sen så här, det finns det en täckning framför mål. Inåkande spelare, egna spelare och pucken letar sig igenom hela det där området. Sjunde målet för säsongen från Ytterell som annars framförallt har varit framgångsrik med att göra mål i powerplay. Men nu gör sitt tredje i spel med lika styrka. Från lågt ner till högt upp och sen spelet igenom. Snabbt spel upp, upp med huvudet hela tiden. Skott kommer. Det finns en liten touch där. Ser inte om det är på egen spelare. Ska jag säga det. Djurgårdsspelare i vägen. Ja, är det verkligen det? Jag tror inte det. Det ser inte ut som att det gör det faktiskt. Däremot så har han ju Scholl en hög skymmare i sitt egna lag. Jag tycker inte att den är i vägen heller. Den där vill ner i
Harris här i hörnet. Claesson försöker ha den där pucken tillsammans med Norman. Eriksson på sin sida jobbar ut den. Och han trycks som kung. Olle Liss. Det är skottet ifrån Bergström. Södertälje som gjorde ett målvaktsbyte. Thomas Scholl sitter på bänken nu istället. Endre får vittja nätet efter att ha släppt in den pucken ifrån Hammarlund. Ja, det kommer några skott utifrån och det är ju Liss skjuter ett skott utifrån också. Sen hamnar det en puck som är, blir väl en retur men ett hopp härifrån. De ska spela tillbaka, spela fast sig i Södertälje. Så är det upp i luften, fastnar på bladet, kommer upp till Hammarlund. När han får nypa dit. Jag tror att Liss som söker den här. Tar på ett Södertäljeblad. Snurrande puck, lite bobblande. Man får ju en jätteträff då. Plockans krysset från nya Endre då i målet. Därifrån, boom. Ja, det är inte mycket att göra för det. Det är ett riktigt bra träff av Hammarlund. Jag tänker att det svåra på en sån puck för målvakten är ju rimligen att inte heller skytten riktigt vet vart den pucken ska ta någonstans. Och då går målvakten skjuter en bra bit utanför. Och den där pucken ska väl Vercell kunna få i zon. I tiden så var det en kille som kanske hade ett av Sveriges absolut bästa backhandpass. Så kan det vara. Den pucken går väl på mål. Sund sätter ner bladet och vinner den, men då går pucken ur zon. Jag tycker det är intressant att titta på spelare runt om också. Vad händer? Här ser vi Eriksson som kommer in med en vicka bort sin spelare, Dyk som dyker upp på sin rätta position framför målet. Och där tar Matteus ska jag säga det som ska ta den här tekningen nu. Just det, rejtare på den. Precis. Sliter. Tänker fast pucken där nere så Södertälje vill snabbt hitta in i anfallszon såklart. Tre mål upp så det gäller att vi håller ett öga bort mot Endre också. Södertälje väljer att rycka målvakten tidigt men då måste man ju få bort pucken härifrån till en början. Mattias. Den André, han är inte alls sugen på en tekning där nere, men gav vi faktiskt nästan bort den pucken till SSK-ren. Han sedan tar Rensfeldt tillbaka via Hammarlund och kan få den här pucken ur zon. Engsund. Morbe. Kommer mot ett väl samlat Djurgården. Marcus Eriksson, nu åker Endre. Claes Endre lämnar bort. Blir det samtidigt som Sebastian Dyk fick en jättemöjlighet. Ja, den där pucken går till en icing. Men bit över tre minuter kvar så har Endre nu lämnat målburen. Södertälje kommer att satsa med sex utespelare. Man har haft några lägen framför målet här Södertälje också. Här ser vi Eriksson som kommer in med en vicka bort sin spelare. Dyk som dyker upp på sin rätta position framför målet. Och där tar Södertälje också sin timeout nu. Södertälje begär timeout. För att med målvakten uttagen försöka hitta reduceringspuckar. Pucken till mål, ingen tid, skjut snabbt, är Zachrissons order. Det är som sagt, det finns inte så mycket tid att gå på, så det här gäller att attackera direkt. Vinna tekningen, attackera, behöver inte spela runt pucken allt för mycket, utan återta puck och sen attacken mot mål, det är det handlar om. Annars brukar man ju snacka om att tre minuter är mycket i hockey, men Zachrisson är ju klart, det finns inte. Det är tydligt det.
Det är tre mål som gäller på tre minuter för Södertälje för att ha med sig poängen från den här matchen. Engsund vinner teckningen men återigen ut ur zon. Den ska inte få någon klockren teckning bak, den ska inte ner så där djupt. Den måste få tag i. Pucken glad, står inte ut den. Vet inte Norman om att den låg precis bakom ryggen på honom. Ytterell däremot har bättre koll på pucken och den där går väl hela vägen till en icing. Ja, de har ju haft möjligheter här Södertälje. Liljevall två gånger om, dyk här nu senast. Det är ju de tre målen som hade behövts. Nej men så är det ju. De har ju, jag tror att var det inte Matteo som också hade den uppe på. Han stod lite snett men missade pucken mitt framför mål där. Så att visst har det varit dykt upp några lägen framför mål. Men hade kunnat se lite annorlunda ut med lite effektivitet av Södertälje. Matteo ska jag säga det som ska ta den här tekningen nu. Just det, rejtare på den. Precis. Ett åtta. 18 tekningar. Har han vunnit 9. Bergman med avslutet direkt. Han vilar inte på hanen. Han mindes vad coachen sa. Finns ingen tid. Ta skotten. Jag kollar också på Liljevall och Blomstrand framför. De som såg på insidan Södertälje spelar nummer 80 och 52. Vart de tar vägen direkt efter tekning. Om det blir vinst givetvis. Men även vid förlust. De ska ju både hålla upp men därifrån kunna då. Och Djurgårdsspelare, men därifrån kunde ta sig ett mål. Den där teckningen blir lite mer upplåst och det blir väl Emil Berglund till slut som vinner den. För Djurgården är det Ytterell. Bara få den pucken ur zonen, Bergman. Ja, kan ändå hålla kvar den där. Och då kan det bli läge för just Berglund. Som hittar nätet med 2.23 kvar på period nummer 3. 7-3 Djurgården. Vars form på sistone har varit lite upp och ner efter att ha haft en kanonstart annars med Mikael Holmqvist som huvudansvarig för det här laget. Så har det varit lite upp och ner, förlust senast mot AIK, men nu går man mot en seger i årets sista match. Ja, att det skulle komma förluster efter den perioden man har haft på så otroligt bra. Man har alltså vuxit in lite grann i den här säsongen på ett positivt sätt. Och förändring i spelet, trygghet i spelet. Fredrik var inne på det nere i studion inför matchen. Också offensiva spelet, defensiva spelet, saker som har förbättrats också i Djurgårdens spel. Så kommer de att vinna hockeymatcher. Några spelare på skadelistan dessutom, kanske den viktigaste spelaren av alla, deras kapten borta. Men ändå så lyckas då sno ihop den här. Mycket energi som går åt i AIK-matchen också med allt vad det innebär att ha det här stora derbyt. Och sen så nästa derby på Avicii Arena och kommer upp med det de gör i afton. Det är, jag tycker det är starkt att vi. Rondell. Riktigt slag på den pucken. Så som resultaten står sig nu den här kvällen så är Södertälje alltjämt på andra platsen. Men Djurgården nu 4, bara 3 poäng bakom. Det är en hygglig uppryckning det för Stockholmsklubben som låg och dallrade där nere. Det är de allra nedersta sträcken tidigt under säsongen. Jag tycker också att det har blivit en attitydsförändring också i Djurgården, alltså hur de hanterar matcher och sättet de spelar på, inte så chansspela. Det här chansspel som vi såg 2-3 mål från Södertälje, det har man nästan skrapat bort allting tycker jag. Och mer spela för, ja, jag säger spela för att vinna. Mycket, mycket, mycket bättre, ska man säga, värderingar i spelet också när man ska gå på anfall och när man ska gå på försvar. Och det har blivit mycket, mycket, mycket stabilare. Bergman. Alba får inte grepp om pucken. Det blir Hedström som tar avslutet. Matteus Lillegren får en liten tryckare där från Glad och så tar Ytterell pucken.
Publiken ställer sig upp runt om i Globen. Årets sista match, den allra sista matchen i Globen innan det är dags för renovering. Ja, det ska vara lite Disney on Ice här också i början på januari, men sen stängs den under hela nästa år för att renoveras. En stor, stor renovering för första gången sedan den här magnifika arenan byggdes 1989. Det slutar med en Djurgårdsseger med... Vi bromsar där, för med 2,5 sekunder kvar på klockan så blir det lite gruffigt i mittzon och det kommer bli ett nytt nedsläpp där. Men det förhindrar egentligen ingenting av det vi precis var inne på. Det kommer att sluta med en seger för Kalle Odelius, Djurgården, med 7 mål emot Södertäljes 3. Ja, det kommer det att göra, och jag tycker att de genomför matchen på ett bra sätt, Djurgården här på sin hemmapublik och på den här storpubliken ändå. Hade kunnat bli någonting mer av det den här matchen. Jag tänker på Södertäljes del. Starten på den andra perioden, de gör 3-2-målet. Men jag tycker att 4-2, när Djurgården gör 4-2-målet och så har de sitt numerära överläge som fungerar, och Olle Liskott, där så händer det någonting med den här matchen. De tar, så det dickar över till Djurgårdens fördel. Och där går signalen, den sista, för den här, för det här kalenderåret, men verkligen inte för den här säsongen. Väldigt mycket mer finns det. Redan på onsdag så ska Djurgården ut och spela mot Östersund, och Södertälje väntar fredag med samma motstånd för deras del. Men då skriver vi 2024 i kalendern. Det här är två klubbar som under höstsäsongen 2023 ändå har gjort en enorm uppryckning. Ja, jag håller med dig fullständigt, och det är precis, de har nästan gått samma väg. Vad sa du till skillnaden nu? 3 poäng mellan lagen. Och jag tycker också spelmässigt så har det varit precis på samma sätt. De har fått till ett försvarsspel som fungerar på ett mycket, mycket bättre sätt, och därifrån har man också kunnat bygga på det. På något sätt klassiskt svenskt, istället för att starta i fel ände. Och det är två ändå välmående klubbar som tar sig vidare till 2024. Djurgården vinner alltså den här matchen med 7-3, och när jag tittar upp i taket så ser jag en vimpel med nummer 2 på. Det står Charles Berglund där. Tittar jag ner på isen ser jag en kille med nummer 26, och han heter Emil Berglund. Om du står så, jag dirigera här nu så att Emil får sin fina klack bakom sig. Emil, stort grattis. Hur känns det i kroppen just nu? Det är skönt. Det var en stor besvikelse efter derbyt. Så tillbaka bra för att vinna här och avsluta året i alla fall på bra sätt. Vad säger du? Vad är det som gör att ni tar 3 poäng här idag? Jag tycker vi kommer kanske undan lite, blir lite första ändå. Effektiva. Men sen tycker jag vi trummar på. Över 60 minuter skapar väl mer heta målchans än dem. Och du, ditt mål, världens största leende fick vi se från dig när du låg där på isen. Hur upplevde du målet? Ja, det var ganska skönt att njuta av stämningen här inne medan man låg på en is. 13 000 jublar, så det var ganska skönt. Att stänga 2023 med en 3 poängare inför den här publiken, hur var det? Ja, underbart, som jag sa. Jag tror många av oss var sjukt besvikna på oss själva efter förra matchen. Det var inte kul som nu. Du får åka och hoppa, Emil. Grattis! Ja, Emil Berglund och hans lagkamrater blir avtackade och hyllade från sin klack efter storsegern här i Avik.